hela Sveriges showande stora syster, Hälsinglands gåva till svenskarna, Barbro Lillbabs Svensson är kvällens fredagsgäst. Ett underbarn från Norge, en rockpoet från Amerika. Panelen ger tips på 8 oundgängliga böcker. Välkommen till God kväll, det är fredag. Panelen är förstås här, den har inte gjort någonting annat än läst goda böcker sen sist vi sågs. Lovisa Lönnebo, Sigge Karlsson, Inga Lill-Mosander. När jag läser böcker, då går det långsamt, jag suger i mig varenda mening, tänker på varje ord, det tar tid. Hur gör ni när ni läser böcker? Jag läser ju ganska fort, för det skulle inte gå för mig. Jag har mitt jobb om inte jag kunde läsa fort, men jag läser också varenda mening. Och får du i dig alla tankar då? Ja, jag tycker nog det. Hur gör ni då? Ja, jag har någon slags pågående sen 7-årsåldern, bokslukaråldern. Jag har liksom aldrig lämnat det. Jag läser fort och mycket. Mm-hmm. Och när ni läser för egen del, inte bara för jobbet, vad blir det för typ av böcker? Det är väl ungefär samma som jag läser hela tiden. Alltså när jag på sommarhalvåret så här, när jag läser helt fritt, lite mer att jag letar mig bakåt i tiden tror jag. För jag tycker det är lite roligare att läsa gamla klassiker ändå. Dagens boktips ska ni få om en liten stund. Kvällens fredagsgäst tillhör oss alla och är en del av den svenska folksjälen. Jag är en tuff brud i lyxförpackningen. Tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad i sockerbit. Men det var för länge sen, så länge sen. Nej, jag ska gömma min sorg och jag ska skratta och le. Och leva livet, nu ska jag leva livet. Jag leva livet. Med timmerflötte vid älvens kant. I skogen som barn jag lekt i lilla jasche. Varenda kötte är min bekant. Den närmsta grannen och handelsnamnen som gav mig fastid. Och du pojk från just när den kyss som du slår. Så inom showbusiness tänker du fortsätta? Ja, det vill jag gärna. Och hur länge? Du, det är mycket svårt att säga. Du är hur gammal nu? 24 år får man fråga? Lastgammal. Och hur länge kan du hålla på? Det där är olika. Det där är fantastiskt. Det beror ju på vad som kommer i vägen och det vet man så lite om. Men en dröm har jag ju inne i huvudet, men det är som sagt bara en dröm. Och den drömmen är? Tala om det. Den är hemlig. Välkommen, Lillbabs. Ja, tack så bra. Vilken var drömmen? Kan du avslöja det för oss? Ja, att ha fått göra det här som jag drömde om då. Att just få stå på scenen, att få vara scenarbetare. Att få ta tag i bra texter. Och att få berätta dem, presentera dem för en publik. För vi har så otroligt mycket bra textförfattare i Sverige, så att det är så roligt att ta tag i dem. Men du var 24 år då, alltså. Mm. Din dröm om livet, vad var det? Ja, men då hade jag ju redan börjat, va? Och jag hade öppet fortfarande att jag skulle fortsätta att plugga när jag inte fick hålla på längre med det här. Men sen i mitten på 60-talet, då, när jag var i Tyskland och jobbade, då gick ganska bra i Tyskland faktiskt. Då bestämde jag att jag ska nog försöka fortsätta. Men går åt skogen så kan jag göra annat. Mm. Men då när du var 24 år, vad hade du för ideal? Vilka artister, vad var det du såg upp till? Jag lyssnade mycket på jazz, men det var allt från Sammy Davis till Ella Fitzgerald, Alice Babs. Ja, där var det nog. Det var det. Ja. Vad har du för drömmar idag då? Jag tror jag lever mer i verkligheten idag. Jag tror att jag är glad för varje dag jag får vara med, men
Och jag tänker vara med ett tag till, så det bäst att passa. Jag vet, nu har du gjort din 50-årsshow. Ja. Och just nu, alltså när vi ringde dig nu, jag håller på att flytta. Varför ska det vara bra? Ja, men alla flyttar vi väl ibland, eller hur? Mm. Och jag, varför jag flyttar just nu, det är där ni alla läst om det. Jag hade lite hjärtflimmer och sådär och får inte bära tungt. Och jag bor nu på 6 trappor, hissen går till 5. Och jag är ute och reser jämt och bär sängkläder och grejer. Och så nu är det slut på det. Hur mår lilla hjärtat? Det flimrar nu när jag ser dig. Ja, men det är bra. Nu ska du sjunga här. Vi ska höra dig sjunga ett par gånger här ikväll. Det ska bli himla kul. Först ska du börja med att sjunga Lars Forssell. Mm. Vad är det för någonting du ska höra? Inte är det kärlek. Varsågod. Vi har Bennet Fagerlund här borta som ska sjunga ikväll tillsammans med Barbro, Bennet Fagerlunds trio. Varsågod. När du rör dig som krusningen på vattnet och vanan när du gör dig färdig inför natten. Jag känner kärlek till dig, men kärlek är det inte. I brunstens månad smekte vi varandras markatsfälar. I juni månad lekte vi två havskatter med gälar. Jag känner åtrå till dig, men åtrå är det inte. Avståndet här på jorden som följer oss är större än klockan mellan orden som aldrig kom till dörren. Jag känner närhet till dig, men närhet är det inte. Han sitter under trädet, hans räddare i nöden. Sitt liv, vad ska man med det? Man hatar ändå döden. Man lär av livet, sägs det. Men lär sig gör man inte. Bli gammal är att leva i väntan på det svunna. Ormviten käppen trevar, man seglar i en tunna. Man känner livet sämre, men bättre finns det inte. Står utanför huset och torkar dig med armen. Du värms när morgonljuset slutit förbund med värmen. Jag känner kärlek till dig, men kärlek är det inte. Havet och bakom dig står skogen. I trädet stiger saven, målet tar guld på knogen. Och glädjen när han ser dig, den är den sanna glädjen. Och inte är det kärlek. Kärlek är man tvänne, vad som är nog för honom är inte nog för henne. Och tvärtom
sjunger fågeln ur boas spott och lera. Så inte är det åtrå och närhet, inte närhet, och inte är det kärlek, nej, det är mycket mer. Tack, Bennett. Nu ska vi gå in på dagens boktips. Lovisa har bett att få börja, och det får du. Ja, jag ska börja med en av mina absoluta favoritböcker från de senaste åren, och det är James Frey, 1000 små bitar. Och den här boken, det är mitt standardsvar när folk frågar när man är ute, så har du något boktips? Då säger jag nästan alltid den här. Och nu har jag ju kört det här tipset, för nu berättar jag det för alla på TV. Nu är det oerhört. Ja. James Frey, det här är hans biografi, självbiografi. Han är i 30-årsåldern, lyckligt gift, bor i New York, jobbar inom filmindustrin, tycker om att gå ut med hundarna på fritiden. Då kan man ju undra varför han kan ha skrivit en självbiografi som är så här tjock, och varför det skulle vara intressant. Man kan väl säga som så här, att när han var 22 år så satt han på ett flygplan. Han visste inte hur han hamnade på planet, han visste inte vart han var på väg. Han har ett stort hål genom ena kinden, näsan är avslagen, tänderna utslagna, och han är hög som ett hus på droger. Han har varit knarkare och alkis sedan han var barn. Oj. Och det här är hans biografi om hans liv, hur han gjorde sig fri. Han gick igenom ett klassiskt 12-stegsprogram som han vägrade att delta i, men han var ändå där. Och man kan väl säga att han var vid 22 års ålder så nedgången att han kräktes blod varje dag, och var så nedgången man kan vara utan att vara död. Och hur han klarar sig är ett rent mirakel, och vi får se hur det går till. Och det här är en rakt ifrån helvetet, in i hjärtat, ner i magen bok som griper dig fullständigt. Och det, du kan inte bärga dig förrän du får läsa nästa sida. Men jag tror att många kanske kan tro att den här boken är för läskig och äcklig när man hör att det handlar om den här 22-åriga knarkan. Men den är väldigt gripande och medryckande och faktiskt upplyftande, märkligt nog. Och själv när James Frey skrev den här boken, så det tog flera år innan han kunde skriva den. Och han ville att det ska vara totalt sant. Allt, varenda ord i det måste vara sant, för att annars ville han inte göra det. Och det tog honom ganska lång tid att få ihop det på det viset. Men när han väl hade gjort det, när han slutade tänka och bara skrev, då blev det så här bra. Men sen han gjorde den klar år 2003, så det var då den kom på engelska, så har han aldrig läst den här boken igen. För att det är bara för mycket. Han klarar inte av att läsa den igen. Inga-Lilla har också läst den, vad säger du? Ja, jag håller med till 100%. Jag träffade ju faktiskt James Frey när han var i Sverige, och han såg ut som en sån här 100-meterslöpare. Massa muskler och massiv och så. Men rösten, den var oerhört hes, och det var typisk missbrukarröst. Men jag blev väldigt imponerad av honom, det måste jag säga. Har han fortsatt att skriva? Har han skrivit något efter den här? Ja, det har han. Det kommer ut en ny bok faktiskt ganska snart på engelska som han har skrivit. Och den här kommer att filmas i USA med lite oroväckande Brad Pitt som producent. Så att jag säger så här, vänta inte på filmen, läs boken. Ja, då har vi fått en jätterekommendation här. Kan du slå det, Seger? Ja, naturligtvis. Jag har ju liksom en av systrarna Bronte på min, som jag ska prata om. Nej, men det är liksom, det finns faktiskt vissa likheter, alldeles strax ska jag säga varför. Men den här boken då, jag pratade ju i början om min kärlek till klassikerna, och den här kan man inte riktigt räkna till dem, i alla fall inte i Sverige, för att trots att den skrevs för 160 år sedan snart, så är det först nu i höstas som den kom på översättning på svenska. För det är alltså Anne Bronte som har skrivit Främlingen på Wildfell Hall, och hon är alltså den yngsta systern Bronte och den minst kända. Emily skrev ju Svindlande höjder, och Charlotte skrev Jane Eyre. Och det är ju de två liksom tunga, berömda Bronte-böckerna. Anne, hon skrev förutom den här Agnes Grey, men det här är hennes andra, sista bok.
Och den, det här jag sa med din bok, det är nämligen en skildrar en kvinna som gifter sig med en charmig slarver som sen visar sig bli ett... ja, alltså, han är helt fruktansvärd. Spriten förstör honom totalt och det här äktenskapet blir ett helvete. Och det här är faktiskt... Alltså, den skildringen av honom, den är otroligt brutal och kraftfull. Så pass mycket så att när boken kom ut så... Det var vissa engelska tidningar, de vägrade recensera den för att de tyckte att den var för magstark och de varnade sina kvinnliga läsare. De tyckte inte att kvinnor skulle läsa det här. Skulle svimma då? Nej, det var för liksom otäckt. Och de trodde då att det var en man som hade skrivit den för att hon skrev den under pseudonym och kallade sig för Acton Bell. Liksom för övrigt systrarna. Men det sägs då, eller inte bara sägs, utan den här personen, den här mannen då i boken, det är alltså systrarna Brontes brorsa Branwell som är den som skildras. För han var nämligen en charmig och lovande konstnär och allt sånt här. Men han bröts ner av spriten och var fullständigt hopplös att leva med. Och det är alltså han som är modell för den här. Så det var också ansågs lite magsökt att det var hennes egen bror hon skrev om. Men hon försvarade det där med att det är bättre att skriva sanningen som din författare sa också, än att liksom skönmåla. Det är en väldigt gripande, maffig. Det är en sån här bok som jag kan tycka ibland att vissa samtida böcker känns lite blodfattiga när man läser en sån här från den här perioden. Och ja, rekommenderas varmt. Ska vi ta ett gripande levnadsöde till? Ja, det kan vi göra. Bob Dylans memoarer, första delen, har tagit med mig. Kommer det något mer här? Ja. Jag trodde vi skulle se Dylan. Memoardel 1. Ja, det är Memoardel 1. Och jag vet ju att han är en levande legend, att han är en rockikon, att han är dyrkad av miljoner människor, framförallt män tror jag. Och ska jag vara riktigt ärlig så har jag nog inte ingått i hans fanclub. Men så läste jag första sidan i den här och sen var jag fast. Mm. Vad fångade det då? Det är nämligen, det är stor litteratur och det finns de som har sagt att om man, det är nästan som man skulle kunna tro att det är Shakespeares förlorade dagböcker som man har hittat igen. Vad säger du? Ja, det är alltså så översvallande recensioner så jag nästan aldrig läst något liknande. Och den handlar om 60-talet i New York och han beskriver sin början på sin karriär som musiker. Och han beskriver också många stora artister i USA som han tyckte om, bland annat Frank Sinatra. Mm. Se där, någonting som vi har gemensamt. Ja. Och Bob Dylan. Och sen så skriver han också om att han vill ju inte vara den här talesmannen för hela sin generation, den här rockpoeten, utan han vill leva ett vanligt liv. Och så flyttade han då till Woodstock med sin familj och då började alla fansen att tälta i trädgården, va? Och så fick han ju sticka därifrån. Och så finns det folk som har klagat över att de tycker inte han lämnar ut tillräckligt mycket i sitt privatliv. Och då sa han så här att privatliv är någonting som man kan sälja, men aldrig köpa tillbaka. Det är det. Mm. Vilka fantastiska omdömen ni har om kvällens böcker. Finns det mera? Ja, kommer det mera. Det här är Wonder Boy av Henrik Langeland. Det här är en stor hit i Norge som handlar om, även de hade en IT-bubbla. Det här är den norska IT-bubblan. IT-bubbla kanske heter. Och nu kommer jag få brev. Men i alla fall, det här är en riktigt rolig skildring av den här tiden som ändå är ganska pinsam på något sätt så här i efterhand. Och sådana perioder är ju alltid väldigt tacksamma att prata om. Det handlar om en ung man, 30-årsåldern, även han, som heter Christian van der Hall. Van der Hall Wonderboy, det var därför han blev kallad det på skolan. Han är fostrad i konsultfirme Anda, som Kinsey och sådär. Varenda andetag han tar, varenda ansiktsuttryck, varenda ord, allt hur han klär sig betyder någonting som gör att han ska manipulera sin omgivning. Och han försöker göra sitt livs deal. Han ska ta och köpa två stycken gamla ärevördiga norska förlag, slå ihop dem och med en IT-portal
internetportal och sen ska man börja sälja böckerna på internet och så ska man göra e-böcker, för det är framtiden, tror Christian. Det här kan vi väl utan att säga för mycket kanske inte går så himla bra då. Men han jobbar oerhört på det här, för han ska bli miljonär innan 40 och sen ska han dra sig tillbaka. Och sen har han en familj också, men de märks inte så mycket av och han tycker mest om i vägen och blir irriterad. För frun kanske ringer sådär på lördag klockan 5 och tycker han ska komma hem på middag. Jag menar, han har ju ett jobb att sköta. Det är därför bubblan spricker snart, känner jag. Ja, men börjar känna, ja, det briserar så här. Och vad det handlar om är inte bara nya ekonomin och gamla ekonomin, utan även, ska man arbeta hårt för att leva imorgon eller ska man leva idag? Tack så mycket, CG. Oj, skulle just ta med en slurk vatten. Får jag vänta med det? Familjebilder av Danny Shapiro. Det handlar om en lycklig amerikansk familj med en liten gullig pojke och en tjej som är sportig och glad, 13-åring. Men just där, precis i puberteten, så händer någonting med den här tjejen. Hon liksom, någonting, hon plötsligt är hon förändrad efter ett sommarläger. När föräldrarna hämtar henne igen så är det en annan tjej än den de lämnade. Och den här boken, den utspelas i två tidsplan. Det är, så att säga, vi får följa vägen mot det som, i nuet så sitter den här tjejen på ett behandlingshem och familjen är helt sönderslagen, de är liksom skilda, det har gått åt skogen med allting. Och så får vi liksom titta tillbaka, vad var det som hände? Och så att man vet inte riktigt, det är någon traumatisk händelse som man jobbar sig fram mot här. Och det är väldigt spännande och väldigt engagerande beskrivet. Den här sortens böcker är ju inte, det är inte sådär, vad ska jag säga, fantastiskt litteraturupplevelse i sig, men den är väldigt bra, välskriven, effektiv och så. Det är en sån här så kallad bladvändare. Mm. Man är hela tiden fastsugen, va? Och den här Danny Shapiro, du har säkert träffat henne också, för du har träffat henne. Nej, men hon har ju uppenbarligen själv haft ett ganska tufft liv. Jag vet att hon har skrivit en självbiografi som blev väldigt uppmärksammad. Men hon är alltså, hon fångar det här som jag tror också att många, jag har inte själv, men tonårsföräldrar, så jag tror att det här kan vara en väldigt spännande bok att läsa när man hamnar i såna här problem. Problem, tårar har även giraffer, har jag förstått. Giraffens tårar av Alexander McCall Smith. Och det här är en bok att älska. Det är verkligen det. Den är fylld av värme och den är fylld av humor. Och den handlar om mamma Rabatse. Och hon bor i Botswana och hon till sin stora till omgivningens stora förvåning så har hon startat damernas detektivbyrå. Och med mycket intelligens och humor så löser hon då allas problem. Och den här boken är skriven av en professor i medicinsk rätt vid universitetet i Edinburgh. Och det är mycket märkligt, för den gör ett väldigt, väldigt dokumentärt intryck. Och det här blev en kultbok i Skottland. Och nu ligger den på den amerikanska och engelska 10-topplistan. Och den ligger faktiskt på den svenska också. Och hon är en sån här person som man gärna skulle vilja vara god vän med. När det liksom kör ihop sig, då vill man gärna lägga sitt huvud till henne. Och så hur ska jag göra nu? Så kommer hon att lösa alla problem. Ja, så skönt. Ja. Hörrni, vad trevligt det var att höra på er när ni så hängivet berättar om Fredriks böcker. Mm. Vet ni vad jag är nu? Du är sugen på middag. Ja, jag är inviterad. Ja, vi sa gissa det. Av vem? Mm. Jag har mina aningar. God afton, Barbro. Välkommen. Så vackert du har dukat detta bord. Visst har jag. Var är vi någonstans? Nu är vi nog hemma i Järvsö, tror jag. Ute på terrassen. Där är augusti. Lite... vet inte när det är. Men det är trasmatta. Ja, jag ser. På bordet. Och så är det lite löv och lite grann kottade från skogen. Och lite bär torkade. Och mossa. Och... kan du beskriva utsikten? Vad ser vi från vår plats, från vår terrass? Ja, det passar dig. Du ser Ljusnan, dimmorna som ligger över älven, de blå bergen. Kan ana alla vättar och troll nere i backen. Vad väntar för godsaker här då? Ja, du... när vi möts så naturligtvis tar vi en liten drink. Och då har jag varit uppe på Stengården och handlat tunnbröd. Mm. Sådär hårt tunnbröd. Så jag... lite smör på det och lite parmesan och lite salt och så in i ugnen på 150 grader. Receptet finns inte på vår hemsida. Nej, men det här kommer du ihåg ändå. Ja. Tar man det till drinken?
Ja, men du låter det bli lite brunt först och så bryter du det sen när det har kallnat. Ja. Så det blir små snacks. Vad är det för drink? Det får man välja själv. Det beror ju på vad mina gäster, en del kanske inte tycker om alkohol till exempel. Ja. En del. Så den som vill ha ett glas champagne så finns det. Det finns lingondricka, det finns vatten, det finns öl. Och lingondrickan, den har du förstås gjort själv. Ja, men naturligtvis. Ja. Ja. För jag vet att du ute på turné, jag minns en gång när jag har sett det med egna ögon nämligen. Barbro ute på turné gör krogshow på kvällen. Vad gör hon på dagen? Då står hon och gör fläderblomssaft på Gotland. Ja, på Öland. Ja, nej, på Gotland var det när jag såg det. Jaha, det ser du. Du gör det överallt. De har ju fläder där också. Du, jag är så otroligt nyfiken på vilka det är som sitter vid detta bord. Kan du säga, vem sitter där bort? Här sitter en underbar man som jag tycker så mycket om, som jag beundrar så mycket och som har gett mig så mycket och gett så många så mycket. Det är Lars Forssell. Hur började ert samarbete? Ja, vi har känt varandra ganska länge faktiskt, ända sedan i början på 60-talet. Men jag har sjungit Lars sånger, men så plötsligt en dag så skrev han en show bara till mig. Och det var en så spännande upplevelse, för att det kom aldrig några texter. Ja, vi ska börja med att titta på ett litet avsnitt ur den här showen. Jag som ville fram, längst framme vid rampen, och stå där och le och synas och se publiken som log. Jag som ville upp, förlorade kampen. Inga engagemang, ingen jubel och klang, tron i hoppet dog. Men en dag står mitt namn på fotografier som jag delar ut när showen är slut till fansens hop. Intervjuer, porträtt och biografier. Jag tar aldrig mark, jag är alla stark, jag är ett skop. Det var just den texten. Alltså när han i början, jag skulle åka till Amerika och titta på shower och jag skulle ha texter med mig utav Lars och det kom aldrig någonting. Sen en morgon kommer mamma på veckan och säger: Lars Forssell är i telefonen. Och jag springer ner och jag svarar så: hallå. Jag är ett geni. Jag är ett geni. Det var Lars. Så här, jag har världens bästa text åt dig här. Ja, jag kommer på eftermiddag. Du kommer nu. Jag måste äta frukost. Du får frukost när du kommer hit. Vad vill du ha? Ja, lite keso och lingonsylt, sa jag. Jag kommer dit och har gjort ordning. Han visste inte vad. Han hade inte köpt keso. Men han hade hällt upp det i en djup tallrik. Keso och lingonsylt med mjölk. För han trodde väl det skulle äta som gröt, tror jag. Jaha, och texterna då? Ja, texterna de kom. Ja, och de lärde du dig? Ja, jag lärde mig dem. Ja, det delade uppfattningar om det. Jag ska höra vad Lars Forssell själv sa om den saken. Ja, jag hade svårast för när det gällde henne. Jag tyckte att hon aldrig lärde sig texterna. Och det var Karin Pärt som regisserade. Jag sa, 3 dagar innan premiären så jag kunde hon inte texta fortfarande. Jag tänkte, det blir katastrof. Mina underbara ting. Ja, du var rätt dålig på texten. Alltså. Jag var inte dålig, men jag måste alltid, som Karin Falk alltid säger, jag måste ta en text till mig. Och det tar tid. Och du gjorde det med Lars texter. På premiären då satt det. Det satt. Ja, vad tur då. Ja, de sitter fortfarande. Vad har Lars Forssell betytt för dig? Han har betytt så oerhört mycket för mig och framförallt så är han kan sätta ord på alla känslor som vi har och han gör det på ett sätt som ingen annan. Det finns många poeter och många textförfattare, det är inte så, men det finns ingen som kan med ord vara så förbannad som Lars, som kan vara så förtvivlad, som kan beskriva kärleken, som har sån humor. Hans ord på pränt är så fantastiskt att få presentera dem. Tänk dig bara snurra min jord eller det fattigas piano. Han har så mycket. Vad har ni för kontakt idag? Vi har kontakt. Tyvärr så, egentligen så brukar vi äta lunch en gång varje år. Men nu har vi slarvat med det så jag hoppas han är nöjd med den här middagen. Och jag lurade dig lite grann nyss. Han sitter inte där, han sitter här. Okej. Okay. Det gör inte mig något. Det gör inte mig något. Hörde du, nästa gäst, vem är det? Nästa gäst, en kvinna. Går vi dit då? Mm. Okej. Okay. Det är en kvinna och det är
en kvinna som jag också beundrar väldigt mycket, som heter Moder Teresa. Varför? Därför att hon är kärleken för mig, och hon... Jag brukar tala om att jag är i underhållningsbranschen, men det kan alla människor vara. Och det är också Moder Teresa, för att hon underhåller. Hon lyfter upp och har gjort det hela sitt liv, med sin godhet, med sin kärlek. Så därför tycker jag att vi kan vara underhållare. Och sen var det en gång, förstås, som hon sa, jag har ju så ofta fått höra från journalister och många, varför är du så snäll? Varför är du så snäll? Och jag har inte fattat det där, för att om jag har varit elak och dum så har jag förstått det, va? Men varför man inte kan få vara snäll? Men då blir man någonstans naiv. Men så säger Moder Teresa en gång, när någon journalist frågar henne vad hennes högsta önskan var i livet. Och då säger hon att vara en god människa. Tack, sa jag. Efter det, för det är ju vad jag vill vara. Så du svarar... Jag vill faktiskt vara en god människa. Och du svarar så numera? Nu gör jag det, och det respekteras på ett helt annat sätt än att vara snäll. Vad var det för goda egenskaper som Moder Teresa hade som gjorde henne så god då? Ja, men hennes omtanke om alla människor. Alltså hennes kärlek till alla människor. Det goda i henne. Vem sitter då här? Där sitter en prinsessa. Oj. Det är prinsessan Lilian som sitter där. I'm told that Prince Bertil once said that he wouldn't let you out in the traffic since you were such a hazard. I was such a bad driver, you mean. I think I tried to take my driving license, but the first time I took him in the car, I put the indicator out and I went left. I could have been killed. Hur lärde ni känna varandra? Ja, det är så många år sedan, men det var faktiskt, jag kan inte säga vilket år det var, men det var World Cup i Åre. Stenmark åkte, Stig Strand åkte, så du vet att det är ganska länge sedan. Och jag fick stå på läktaren där nere med prins Bertil och prinsessan Lilian och några andra människor. Läktaren var full. Och där stod vi och applåderade när alla åker i mål, liksom. Ja. Så här. Men det hörs ju ingenting när man applåderar med handskarna på. Nej, nej. Nej. Och då stod vi och talade med varandra, och så säger vi, men hur är det nu de gör i Sydeuropa? Där skriker de ju upp, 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 upp. Så vi började där nere i Follan. Vänta, är det därför de skriker upp, upp? Det har jag undrat i 30 år. Jo, men det är upp, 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 upp. Det är bra. Jaha. Och sen har vi fortsatt med det här. Så våra hälsningsord är upp, upp, upp. Var vi än träffas någonstans. Jag ska berätta en gång som är så fantastiskt. När det var kungamiddag. Och då står man där på en lång rad, och så kommer kungen och drottningen och kronprinsessan och prinsessan Madeleine och Filip, och så kommer då prinsessan Lilian. Och alla går runt och hälsar, och jag står ganska långt bak, och så kommer prinsessan Lilian fram till mig, och så tar hon min hand med bägge händerna, och så känner jag att hon lägger någonting i handen så här. Och jag tar dem och fortsätter hälsa på alla, och sen så går jag åt sidan och tittar. Då har hon ritat en gubbe som blinkar med ena ögat, och så står det upp, upp, upp. Hon har humor. Hon har en fantastisk humor och en sån omtanke. Och jag vet vad hon har betytt för kungabarnen. Ja. Och vad de betyder för henne. Vad så, pratar ni om när ni träffas då? Om allt mellan himmel och jord. Om vad vi har upplevt här i livet. Jag var på en middag när Roger Moore fyllde 70. Alltså, och tänk dig, prinsessan Lilian och Roger Moore tillsammans, den engelska humorn, det går inte. Hon... Fantastisk kvinna. Men ni har gemensamma intressen, ni utväxlar blommor, eller vad är det för någonting ni gör? Nej, vi har samma blomsteraffär. Ja, Peter på Engelbrekts blommor, han tar hand om oss bägge två. Och han tar verkligen hand om prinsessan Lilian, och henne kan man träffa där inne på den här lilla blomsteraffären ibland, där hon sitter inne hos Peter. Och... Så det är er samlingspunkt, kan man säga? Ja, ibland så ses vi där. Och sen här Peter Engelbrekt. Mm. Hur är han då? Han är fantastisk. Man kan alltid vända sig till Peter när man... även om det är 10 på kvällen så kan man ringa och säga att jag har glömt bort den premiären. Hör du, Peter, hör du vad Barbro säger om dig nu? Jajamän. Nej! Ja. Vad fräckte vi. Vad tycker Barbro om för blommor, hör du? Ja, hon tycker om alla blommor, levande blommor. Yes, Barbro. Ja, men det stämmer. Hon gillar ju speciellt vita blommor, vita liljer, rosor, vita tulpaner. Ja, sen gillar hon
i första hand färska blommor. Ja. Inga konstgjord konstigheter. Och det ska vara färska blommor och levande blommor och krukväxter. Hon pysslar ju hemma hela tiden. Och en sån här bukett med färska, vita, vackra blommor har du skickat till Barbro. Varsågod. Jajamän. Nej. Ja, men du ska få ha det. Det är bara så. Tack. Hon ska ha det. Tack Peter, jag talar ju med dig. Tack själv. Jag måste passa på att fråga, vad tycker prinsessan Lilian om för blommorna? Hon gillar ju liljekonvaljer och alstomeria, vita fresier, champagnerosor, orkidéer. Ja, det är ju mycket som hon tycker om och det är ju alltid kul när man skickar från Barbara till prinsessan eller tvärtom. Det är ju alltid upp. Det är ju en gemensam hälsning. Härligt, Peter. Istället för att det är alltid puss och kram med, men speciellt upp. Du får en puss och kram från Barbara här nu. Puss och kram, Peter. Tack snälla du för att du var med oss ikväll. Puss och en trevlig afton till allihopa. Tack. Tack och hej. Ja, du. Vilken vi har en gäst kvar. Ja. Vem är det? Det är den vackraste, mest fantastiska och färgstarka och underbara kvinna i mitt liv. Och det är min mamma. Mamma Britta. Mm, mamma Britta. Hur är hon? Hon är som jag sa, hon är oerhört färgstark. Hon är vacker, hon är god, hon är full i fan. Hon är omtänksam. Det finns så mycket jävlar anamma i henne. Och som hon brukar säga, allting går utom nyfödda barn. Mm. För de går dåligt. Tittar hon nu? Ja, jag vet att hon tittar nu. Vad tänker hon nu? Vad ska hon säga nu då, jänta, tänker hon. Men jag tror, nej, du kan nog lita på mig, mamma. Och jag ska inte berätta några fräckisar, jag lovar. För att mamma, finns ingen som berättar historier så bra som prinsessan Lilian och mamma. Så jag hoppas de trivs bra tillsammans. Det kommer säkert. Vad kommer hända? Kommer vi att sjunga här tillsammans ikväll? Ja, det är klart att vi gör. Det gör vi framför allt. Vad sjunger vi då? Du vill ha en liten snapsvisa eller något? Ja, du får. Men vi tar vinet nu då. Ja. Så säger jag bara det. Om alla berg och dalar vore ost och bröd och alla sjöar vore brännvin. Om alla berg och dalar vore ost och bröd och alla sjöar vore brännvin. Om alla vackra karar stod du i en ring och jag finge gå och välja. Tänk om alla vackra karar stod du i en ring och jag finge gå och välja gutor. Tack Barbro för att du bjöd in oss till denna fina middag. Nu ska du få sjunga för oss här en sång som betyder väldigt mycket för dig, vet jag. Vad är det för något? Ja, det här är en sång som mina barn sjöng till mig på min 60-årsdag. Och hela kvällen gick och det var mycket folk och det var, hände mycket på saker på scenen och roliga saker. Och plötsligt så ser jag mina tre döttrar som står på scenen sent på kvällen. Och det blir tystare och tystare i publiken och sen hör jag bara tyst ett piano eller något som kommer igång. Och så börjar Malin, sen kommer Kristin och sen kommer Monica. Och den här vill jag ge till min mamma, om inte du fanns. Varsågod. Här är Bennet och orkestern som står och väntar på dig. Varsågod. Nu får du gå och sjunga. Ja, men jag ska gå, jag glömmer bort det. För mamma och för oss alla. Varsågoda. Om du inte fanns. Om inte du fanns, vem skulle jag då vara? Om inte du fanns, vem skulle jag då vara? Kanske som solen, utan moln att krypa in i. Kanske drev jag bort med vinden,
till en plats där ingen saknar. Om inte du fanns så skulle jag nog vara någon annan än idag. Nu står jag här som mor inför min moder och söker ord för allt det där du gjorde. Hur du har lärt mig att när stormen blåser hårt har vi någonting som är vårt, mycket starkare än orden. Om inte du fanns så skulle jag nog vara någon annan än idag. Vem vet som du vet hur man glömmer och förlåter, hur man ångrar sig ibland för att slotten blev till sand. Men du har lärt mig hur man älskar och förlåter, och då kommer glädjen åter, bara kärleken är sann. Om inte du fanns, om inte du fanns, om inte du fanns. Så låt mig ge dig någonting som du bär med dig. Inget litet, inget stort, bara tack för allt du gjort. För om inte du fanns skulle jag nog vara någon annan än idag. Om inte du fanns, sjunger Lill-Babs för oss här ikväll. Vad ska ni göra helgen? Ut och promenera. Ja, det måste man ju göra. Ja. Det är så otroligt. Ja. Ja. Kanske till och med försöka åka lite skidor, tänkte jag, om det nu ska vara bra väder. Mm. Det tycker jag man ska göra. Vad tänker du göra? Flytta. Städa och flytta. Det är skönt att göra sig av med lite gamla grejer också. Helt ja, men det är svårt. Ja. Mm. Nästa vecka kan man titta på TV på God kväll. Louise Hofsten, Gunnel Lindblom, Wilmer X, Gerda Antti. Ja, det är bara några av alla de som kommer att vara med i det här programmet. Hej då, ha en trevlig helg. Ja.